God morgon internet och välkommen tillbaka till kanalen. Idag så är jag i Spanien och jag är i Pyrenéerna. Och utan karta så kan man säga att jag är väl ungefär mitten mellan västkusten och Andorra. Och jag är på väg mot Andorra-hållet. Jag har väl ingen fast plan, fast egentligen vet jag rätt så väl vad jag vill. Jag vill köra så många pass jag överhuvudtaget kan. Och jag kör i västöstlig riktning. Och sen kör jag upp över ett pass och så tittar jag lite där och så kör jag ner på andra sidan och så fortsätter lite där och sen kör jag upp igen och in i Spanien. Så jag kommer köra så fram och tillbaka för att helt enkelt njuta så mycket som möjligt. Det är bara helt fantastiska vyer. Härliga grönklädda berg och det är bara underbart. Så det kan jag verkligen rekommendera om du är intresserad av berg och bergkörning och härliga vyer, så är detta ett mecka. Så nu ska jag packa på hojen och sen bär det iväg. Så jag säger häng med! Vi tar den långa omvägen hem. En gång till min vän. Ja, då står jag här vid hojen och äntligen lastat på. Det är alltid tar ju lite tid innan man är igång. Och kan ni tänka, jag sätter alltid klockan på 8. Och går upp direkt och börjar packa och förbereda så man är nära liksom kvickt. Sen till frukosten och bara kan sen sticka iväg. Men idag så råkar jag nog trycka av larmet, så vaknade upp och tänkte det hade gått en minut. Fick ner ett frukost och frukostsalen var helt tom. Så tänkte jag, det var konstigt, det såg lite plockat ut på buffén. Titta på klockan så är det 20:09. Men det var nog precis det jag behövde. En strålande dag, strålande sol och nu sticker jag. Får vi se vad det bär. Men det bär upp i bergen. Ja, då var jag på rull och kolla asfalten. Det är ju som det var nyasfalterat och det är väl en reflektion jag har gjort att när jag kom över på spanska sidan så var det ju helt amazing, måste jag säga. Jag vet inte om det bara är precis här, men asfalten är väldigt fin. Tycker jag så här långt. Vägstandarden ska man kanske säga. Men jag har inte sett allt nu. Så vem vet. Det var ett fantastiskt möte igår. Först österrikarna som sitter där och welcome, slå dig ner, gå in och ta dig en öl, så sitter vi här i våra MC-ställ innan vi går och ska käka och sånt och snacka lite. Så satt jag med dem och sen upp på rummet, duscha och gjorde sig i ordning lite och så var det dags för kvällsvard. Och den åt jag själv. Jag vill inte tränga mig på dem utan... Men sen så kom jag i slang med hotelldirektören. Och vi satt nu fan och snackade i 2 timmar. Snackade business. Hur det är att driva hotell. Hur det är att driva företag när man har en säsongsvariation. Om det sen är produktion för produkter som bara säljer på sommaren eller vintern, eller det är ett hotell som inte har öppet på vintern och öppet på sommaren, så är problematiken lite grann densamma. Du ska börja lite nätt och staffa upp, och efterhand som säsongen tar fart så ska du öka på personal och affären så att säga ökar, och sen ska du takta ner sådär lagom så att du inte har för mycket personal när säsongen ebbar ut, och beroende på väder och så vidare. Sen höst så det var förstod jag på honom, en utmaning såklart, och det är det ju att göra gräsklippar också till exempel. Så att vi hade
eller min sons grönyteservice med personal som ska bara bli fler och beroende på hur det konjunktur och liknande utvecklar sig. Så det hade mycket diskussioner och vikten av 5-stjärniga recensioner och recensioner på Booking och hur det funkar med Google och sökningar och så vidare. Ja, väldigt intressant samtal. Så ja, det var en supertrevlig kväll. Och nu glider jag runt här i den här atmosfären. Alltså bara floden här vid sidan. Kör här i skuggan av berget. 21 grader. Karga berg med, ja, vad ska jag säga, stor karaktär skulle man väl kunna säga. Jag hoppas du tycker det är skoj att följa med på resan från passagerarplats eller vad man nu ska uttrycka det. Det är alltid svårt att veta och hur uppfattas det här egentligen för den som tittar. Är det spännande eller är det fan det är bara en massa väg och han bara snackar? Jag vet inte, men jag gör det på mitt sätt och hoppas helt enkelt att du ska gilla det och försöker blanda lite grann. Kan tycka det lite, skulle vilja egentligen filma mer när jag pratar med alla människor som jag träffar, men känner att det blir lite svårt och känns lite påfluget när folk öppnar upp sig och så ska man hissa upp kameran där och ska vi inte spela in. Det känns inte som det är riktigt rätt taktik. Så ja, jag ligger lite lågt med det. Vi ska se om det kommer lite fler tillfällen kanske. Alltså fatta vad häftigt det är att köra här. Det är bara magi. Just love it. Det är så jävla fint. Måste jag säga. Det är ja, det är fräckt. Jäkligt fräckt är det. Vi kör där nere istället. Bara häftigare. Oops. Jag har lite får på vägen. Lite får. It's crazy. Ja, här kommer jag en och annan, får man väl säga. Oops! Buffar på hojen. Han tycker inte riktigt om att gå mellan våra motorcyklar. De är lite rädda. Oj, nu satte jag ner foten. Oj!
Ja, vilka förskott. Ja, byggnaderna är ju påtagligt brunare. Det är mera brun sten på något vis. Och det märks att man är på sydliga breddgrader. Det är helt klart. Naturen är väl inte... Ja, det kommer lite olivträd som ni ser där till exempel. I Frankrike var det ju mycket vinodlingar. Annars är det väl mest gröna träd kan man väl säga. Så fortfarande väldigt grönt ju i sidorna. Gräset är grönt, det har inte hunnit och renas ut. Fortfarande vackert. Vackert grön natur. Så det är också någonting att tänka på om man kör mitt i sommaren som vi brukar göra, så är det ju ofta brunt och rätt fult när man kommer ner i länder som Grekland. Medan när jag körde där i fjol i Grekland så var det ju blommade i vägkanterna och det var sådär härligt urpunkt. Det var ju tidigare, nästan en månad tidigare, så det var ju riktigt fräscht. Ja, alla säsonger har väl sin charm. Ja, tydligen så gick det ju faktiskt att komma upp i de här bergen trots allt. Det var en liten väg som svängde vänster och den tog jag. Jag tänkte hur hela friden ska det här gå, men där var ju såklart en tunnel. Nu kom man ut på andra sidan efter en kilometer och så öppnade detta upp sig. Alltså jag bara sitter här och småskrattar i hjälmen och hoppas du tycker det är lika skoj som jag. För detta är magiskt. Jag vet inte om jag skulle kunna komma på något riktigare. Det är lite utmanande att parkera. För du sluttar alltid åt alla håll och kanter. Nu ska jag göra en liten bensträckare här vid Bultaco-pensionen. Eller vad det nu kan vara här. De gör reklam för. Det är lite synd att den ska stå här och rosta sönder. Ja, då kom ägaren här och öppnade upp och tyckte att du får komma in och titta på mitt museum. Så sånt får man ju inte missa ju. Det är såna här händelser som man tänker, motorcykel, jag stannar och tittar lite grann och lite fräckt. Och så kommer det fram en gubbe först när jag står där och så förklarar han och jag fattar inte ett skit. Men så tar jag fram Google och börjar översätta och då förstår jag ju att det säger han, det är min fars gamla motorcykel. Och sen så kommer den här killen ut och berättar att han har rensat upp hela området och det var mer eller mindre en soptipp. Kommunen tippade all skit över kanten. Och han hittade den här motorcykeln faktiskt bland skräpet. Och var väl en Bultaco-samlare. Yeah. I do. No. I'm careful. Så.
liten myshörna här. Ja, det är häftigt. Con Blanca y con Juan Carlos estábamos en tu habitación y te lo trajimos, ¿te acuerdas? En la bolsa, en una bolsa del Häftiga displayer så här. Den bara står här i sin skönhet. No sé si colgarme una maraca con sangre o... Pero en sí... A ver, que igual que... No, ya habla, porque... Igual que ha cambiado para mal, volverá a cambiar para bien. Sí, lo que pasa es que una copia de regreso yo tengo que ir ahí, así estoy a punto, yo no sé cómo va a terminar de... Joder. Cada día por día, aquí está todo siempre mejor y del otro lado todo va siempre por peor. Después de estar dando menos vasos, ahora no me quiere hablar, no quiere saber nada, y por qué ha cambiado así, y ya está. ¿Y el libro entonces no lo ha tomado? No, porque vivíamos con mi hermana 15 días. Esto era mi última esperanza que yo me acuerdo que hablamos de fotocopiando y todo eso, que no existe. No lo llegamos a hacer y te lo trajimos eso en la bolsa del Petit Croissant. Ahora es un poco, una frontal, el libro, el pie de cabra y 3 años. Y abajo de la habitación. No. No, pero me han desaparecido de manera oficial, que no me equivoco, 3 cosas en 3 años, un frontal, un pie de cabra y el libro no, porque el libro está sobre una cosa así abajo, me lo devolviste, está en mi cuarto, y digo a mi hermana, che. Så här var alltså soptippen nere vid floden. Och han har rensat och kommunen hade massor av synpunkter, men det sket han i. Han har fixat till här och då gjort det här museet. En riktig karaktär. Häftigt. Ja, när man tror att det inte kan bli bättre så blir det. Eller bättre. Det är härliga kurvor. Ett gäng med tyskar som banar vägen. Står på rätt bra. Så det är rätt skönt. Där nu står någon. Hela friden är detta gigantiska. Gamar. Shit. Shit vad stora de var. Det måste vara död kul där nere. Nu tror jag faktiskt jag står på den franska gränsen. Eller? Jag tror det. Kolla kartan.
So I say, I turn it to you and say, hello, France. Or is it España? You're from France? France, France, yeah. la zone de la Champagne. Aha, On champagne. habite la Casa. Yeah. C'est pas mal ça. DJI. C'est comment? Une carte SD? Yeah, yeah. And there is also internal memory. Card und internal memory. La mémoire. Inside. Combien d'heures? Ja, då står jag här precis på den franska gränsen mellan Katalonien och Frankrike och är uppe bland molnen. Det blir rätt kallt, 21 grader. Känns kyligt när man har blivit van vid 30. Så det är skönt att ha jackan på. Dra upp blixtlåsen lite. Men nu ska jag vända tillbaka igen och köra samma väg tillbaka en liten bit och sen vända bort mot Andorra. Och se om jag kan hitta något litet boende på vägen. Jag tänkte ni skulle få se lite hur det ser ut. Så här är alltså gränsen här. Så nu är jag i Spanien och sen så tar jag ett steg över och så säger jag welcome to France. Så går jag här lite i Frankrike. Sen så går jag över här igen. Och så säger jag welcome to Spain. Och jag är vid det här passet som heter Val de Arn. Jag tror det är 1200 meter någonting. Det minns fel. Konstigt att det inte står. Tycker det brukar det göra. Det gör det nog där bakom. Det är väldigt poppis att klibba upp lite klisterlappar. Men det framgår inte riktigt med höjden här. Jäkla vackert med de här gula blommorna eller buskarna eller vad det är, ginst eller jag vet inte vad det kan vara. Duktar gott. Jag har aldrig sett för. Ja, det är lite ilsket där. Men fick en liten pratstund med en engelsman på en soloresa han också. Max. Han gick och slog en sjua där bakom trädet så det behöver vi inte filma så mycket på. Nu kör jag igen.
God kväll. Då är jag här framme i mitt lilla kyffe och har varit på restaurangen och beställt hämtmat. Och det var bara en spansk meny. Och jag försökte översätta med Google Translate och där fanns grisfötter, fårskuldra. Och det kände jag inte riktigt att det var ett alternativ. Jag var lite sugen på den havsabborren, men den var ju såklart slut. Och det var även musslor och räkorna med ris. Men det fanns en kyckling tydligen av något slag. Och det fanns en skinksallad och ost och honung med nötter. Så det blev det. Och det ser ut så här. Här har vi salladen. Ser väl gott ut. Är det Iberico-gris kanske? Och här har vi kycklingen. Och där har vi osten och nötterna och honungen. Och sen har jag varit på Konsum. Och kyparen tyckte att jag borde faktiskt nu när jag är i Spanien köpa en flaska vin. Och gärna avnjuta det i ett klumpigt vanligt dricksglas som man slår upp så lite för mycket i. Så ja, och sen har jag beställt kaffe efter maten och den står där och väntar. Så nu säger jag bon appetit! Den långa omvägen hem